Och då är vi fram vid punkten 17 och det är medborgarförslag, ett svar på ett medborgarförslag till och med, om gratis busslinje för pensionärer. Och ett medborgarförslag har då inkommit från Lisette Ahlqvist om att kommunen skulle inrätta en gratis busslinje för pensionärer några dagar i veckan från tätortens perifera områden i förhållande till centrum. Tillsammans med namnunderskrifter till stöd för tillsammans med medborgarförslaget har också har det inkommit listor med 38 stycken namnunderskrifter till stöd för medborgarförslaget, ska jag säga. Noteras i sammanhanget att kommunen sedan i september månad har infört gratis kollektivtrafik för pensionärer inom kommunen på den trafik som Västtrafik bedriver då. Och det innebär att redan nu kan pensionärer åka gratis i såväl tätorten som kommunen med Västtrafiks bussar. Bifogad finns i bilagorna här finns en karta som visar hållplatser i tätorten och mer information om Västtrafiks linjetrafik i tätorten och kommunen kan hämtas på Västtrafiks hemsida också. Vårgårda buss har kontaktats i ärendet och tillfrågats om vad en tursträckning motsvarande önskemål för medborgarförslaget skulle kosta per år. Och det svaret kommunen erhållit är 300 000 kronor förutsatt att ett avtal kan kopplas samman med kommunens avtal gällande skolskjutsar. I underlaget finns en skiss på tursträckning som skulle kunna vara aktuell. En linjesträckning av skissad modell skulle inte göra någon skillnad då mellan kvinnlig och manlig resenär. Och kommunstyrelsens förslag till beslut är att medborgarförslaget läggs in i budgetarbetet inför budget 2020 till 2022 och därmed anses medborgarförslaget vara besvarat. Nu är det så här, med ett medborgarförslag så har förslagställaren rätt att yttra sig i fullmäktige och Lisette Ahlqvist som är förslagsställare finns i lokalen. Så jag lämnar ordet fritt här och jag tror faktiskt Lisette har begärt ordet för sig. Varsågod. Jag ska först fråga om ärendet är korrekt föredraget. Det var det, ja. Bra. Varsågod Lisette. Ja, det är första gången jag står vid champagne. Men jag ska säga det att när jag skrev det här om busslinjer då fanns det inte något förslag på något pensionärs gratis för pensionärer. Så att det kommer senare. Men den anser jag, den bussen är ju för alla och den ska kunna gå in på mindre gator. Och liksom samhället, det växer ju ut och blir stort, det blir ju brett, det ska ju bygga mer och mer och mer. Så att det kan vara bra att ha en buss och sen sätter ju det många äldre hemma. Och kanske, man kanske gör hela dagen för dem om de kan få kliva på bussen. Kanske åka lite, köpa lite mjölk. Åka till en vän. Åka ner till Kullingshemmet och få äta lite mat. Bara sådana detaljer. Så att jag brinner faktiskt för det. Så jag hoppas att det går hem lite här. Jag menar, det är inte lätt för en som har rollator och så gå ifrån, ja, om vi säger vart ifrån du ska det samhället. Och Kullingssköte kyrka, det ska ju byggas ut och där sitter nog många äldre också, kanske väl hem. Eller fram till Vårgårda och kunna handla. De handlar ju, de äldre, för de tycker det är trevligt. Så att ja, och så ska det helst vara en buss då så att den kan ta in rollator bra och kunna kliva på och av bra. För annars åker de inte med. Så att jag håller tummarna för detta. Tack för det. Ordet är fritt, ja. Bengt Hilmersson, Centerpartiet.
herr ordförande och kommunfullmäktige, visst är det så, Lisette, att vi kan hålla tummarna för detta, och helst skulle ju vi önska en buss som gick precis dit, därifrån jag åker till dit jag vill. Och så småningom kanske vi kommer upp i en så pass stort samhälle så vi får en stadsbuss här. Under tiden får vi nöja oss med de busslinjer som går, det vill säga 543, 542, 5, ja det är 581, 582, 583, 584, 585 och 586. Plus autolivsbuss. Alltså de 7 eller 8 linjer vi redan har. Och som på olika sätt passerar de hållplatser. Vill man till exempel från Kullingsskövde kyrka till ICA, är det inte alls svårt att hitta en buss att åka med. Den går flera gånger om dagen. Vill man från Kullingshemmet, där finns ju en busshållplats precis utanför, går det buss flera gånger om dagen. Och är man pensionär åker man ju med gratis. Eller ja, rätt sagt, är man över 65 åker man med gratis. För seniorkortet gäller inte för den som blir pensionär innan man blir 65. Men är man över 65, och det spelar ingen roll om man har tagit ut sin pension eller inte. Det är en åldersgräns på det där kortet, det heter seniorkort. Så det finns rätt mycket buss idag, och jag vet inte hur många samtal jag har haft med människor som påstår, ja men här går ingen buss. Jo, det har gått buss ofta i 10 år. Och den stannar precis utanför ditt hus, och där finns en hållplats. Och det gäller främst människor på landsbygden som tror att det är bara en skolskjuts, den får inte jag åka med, men det får man. Alla de blåa bussarna får man åka med. Och så därför är vi lite fundersamma, för det skulle kosta en slant det här. Och vi får vara rädda om våra slantar. Vi har ju som sagt alldeles nyss pratat om att vi lånar så mycket pengar. Vi har investeringar att göra. Så vi får vara fundersamma. Men en dag ska Vårgårda vara en stad, och då ska vi ha en stadsbuss. Det tycker jag nog, och det tänker jag hålla tummarna för också. Tack. Det var André Helmersson, Centerpartiet. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Jag vill faktiskt tacka för att modet att komma fram här. Jag tycker det är värt faktiskt mycket. För att om man inte är van vid det så känns det kanske väldigt obehagligt och ovant. Men när man nu tänker igenom, när man är äldre och kommer på någonting, och så skriver man in ett medborgarförslag. Jag tycker det är väldigt fint. Vi har våra turer här och det fungerar med budgetarbete, och vi har lång framförhållning. Jag är övertygad att många känner inte till. Det finns, som Bengt mycket väl beskrev här, att det finns många linjer som redan nu är befintliga. Jag är övertygad bara att alla känner inte till det här. Vi kanske får bli bättre på något sätt att föra en dialog eller medvetandegöra så att man vet vad som finns idag. Men självklart så ska vi ta till oss den här motionen och se om det finns möjlighet så småningom att kunna bifalla den. Jag vill ändå tacka för att du vågar gå fram. Jag tycker det var härligt. Önskar att fler av våra motionsskrivare vågar ta tillfället i akt. Och vi lyssnar och ser vad vi kan göra. Ja, var det någon ytterligare som jag vill ha ordet? Ja, Per Avelainen, Centerpartiet. Ordförande och fullmäktige och även åhörare. Detta är lite intressant. Jag tycker det är helt underbart att det kommer ett sånt här medborgarförslag. Det vi ska ta till oss här inne, och som är väldigt viktigt, är att kommunen är ganska
som enligt Anneli säger själv dålig på att informera och kommunicera. Vi har väldigt många busshållplatsskyltar. Vi har en massa linjer. Men det går inga bussar därför att de är uppringda. Vi är lite dåliga på att informera att väldigt mycket av vår busstrafik, till exempel mot Nosselbro med mera, är uppringd. Det betyder alltså det att det går inga bussar fysiskt förbi Kullings Sjöby kyrka. Jag själv som bor där och är synhandikappad har inga problem att ta mig in till byn vid dåliga dagar. Då får man ringa och beställer man en buss. Man kan också vid uppringningen meddela att man vill upphämta 200 meter ifrån hållplatsen. Och då kommer det som en anteckning till chauffören och då måste man inte gå på en hal vägkant till hållplatsen. Jag tycker att vi ska bli bättre på att informera våra medborgare om hur kollektivtrafiken idag fungerar. Och enligt förslaget här så tycker jag absolut att vi ska revidera och titta på eventuella utvecklingar både av den befintliga trafiken och även kanske att titta på en dagens hänlinje eller liknande. Och faktiskt besvara det här medborgarförslaget, för det tycker jag är ett fantastiskt förslag och jag vill ånyo tacka för förslaget. Och så alltså, lämna öppet till att ge kommunen uppdrag att informera medborgarna om hur kollektivtrafiken faktiskt fungerar. För det är väldigt svårt idag och Västtrafik är inte riktigt bra på det här. I talarlistan är vi då redo att gå till beslut. Och jag har uppfattat att det finns endast kommunstyrelsens förslag till beslut med anledning av det här medborgarförslaget. Kan vi besluta enligt med det? Svaret är ja.